Idag vill vi i föreningslivet uppmärksamma värdet av el. El hjälper oss dygnet runt. Den skapar värme, ljus, kyla och kraft. Med hjälp av el får vi snösäkra skidbackar. Det hjälper oss upp till backens topp. Gör natt till dag när solen gått ner. Med el får vi is och ljus och kan röra oss till musikens rytmer. Med el kan jag och mina kamrater sprida glädje och lycka till människor omkring oss.